Ja, hej och välkommen. Vi ska meditera. Så hitta en bra ställning. Ligga i säng eller sitta på en stol. Med fötterna på jorden. Och koncentrera på andningen. Och så bara följ din egen andning. In och ut i din egen takt. Slappna av i ansiktet och andas. Slappna av i hela ansiktet, i kinnarna, hakan, munnen, näsan, ögonen. Och andas. Anda ifrån det. Att du släpper de energier som du bär. Du bara släpper dem. Du ger upp. You surrender. Du släpper taget. Slappna i halsen, bröstområdet, magområdet, i hela ryggraden. Skinkan, lår, knäar, vader, fötter, tår, armar och fingrar. Och känna du är här för dig själv. Att hämta rensning, avslappning. Att bli av med de äldre energierna. Och ta emot nya. Så vi koncentrerar oss på mentala kroppen, dina tankar. Så föreställ dig att du är någonstans i naturen. Med en sjö framför dig. Som är spegelslätt. Och känn hur dina tankar blir lugnare eller de flyter överför. Och det är inte dina tankar. Det kan vara andras tankar. Narrativtankar. Så välj dig själv. Hitta ditt inra secret space kan man säga. Och andas. Vi ber universum om det bästa ljuset och frekvenser som vi kan få idag. Den bästa för dig. Så föreställ dig en stjärna som lyser till dig. Vitt ljus men blandat med guld. Ibland kan guld ta övertaget, ibland blir det vitt. Och följ vad du ser med dina inre ögon. Ge bara vid sidan av. Så det är din upplevelse. Och föreställ dig och använd din fantasi och öka ljuset som du bara kan med din fantasi och föreställningsförmåga. Så ta emot ljuset från stjärnan till kronchakran och låt kronchakran öppna upp sig. Och då går djupare inåt och du är fri från tankar. Du bara är. I am. Det går ner i tredje ögat. Och tänk dig att du tänder ljus
mellan dina ögon och vid pinealaglen. Du lyser upp hela området. Och du känner hur tredje ögat kopplas till dina ögon och dina inre ögon. Så du kan uppleva energier, bilder, filmklipp, möten. Och låt ljuset gå från halschakran till hjärtat. Och ge dig tid till att öppna ditt hjärta och ge det här ljuset till solarplexus. Och hela vägen ner till rotchakran. Och känn subtila energier att du hittar din känslokropp. Vad är dina känslor? Så känn vad du känner i dina känslor. Känn att du blir lugnare. Men om du hittar oro någonstans, föreställ dig att du själv, ditt ljus, kan plocka bort den oron och lägga den utanför dig. Samtidigt bygger du upp kropp runt om dig, en kokon av ljus som är skyddande. Och samtidigt väcks rötter från dina fötter och ditt hjärta till jorden. Och samtidigt som du känner jorden, då märker du hur du blir större och större och större. Så tänk dig att du går utåt och blir större och större och större till du har ett medvetande kvar, och det är ljuskroppsmedvetandet som kan flytta dig. Känn hur fort du kan gå tillbaka till kokonen, till din kropp, till dina fötter, till jorden, och hur du ger energi, den energi du får, till jorden. Och det är kristallenergier. Så ta ljuset en gång till med stjärnan och gå in i den och finn kristallen, kristallenergin, kristallfrekvensen i den, och låt den komma ner till kronchakran och genom alla centrumen. Du styr själv hur fort det går, och föreställ dig att den här kristallenergin går ut i din fysiska kropp, går in i alla muskler, går in i benen, och i benen är dina DNA, så det kan väcka dina DNA, att du får downloads, att du får idéer. Och med din insikt så kan du känna att det är rätt. Så tänk att du är på positiv tidslinje, på väg till golden age, till guldåldern. Det blir 1000 år av fred som vi är på väg in i. 1000 år. Där som folk lever med i kristenergin. Ta hand om sig själva, ta hand om sin granne, ta hand om dem som står dem närmast.
Så tänk dig att du flyttar ditt ljuskroppsmedvetande in i ditt hjärta. Så ditt hjärta öppnar upp sig. Så det blir som en tunnel och djupt in i tunneln så är det ett ljus. Och du flyger emot ljuset med ditt medvetande. Och du kommer igenom Matrix. Du kommer in i en annan dimension. Känn balansen. Du har kommit in i som kallas för zero energi, zero-kraften. Kvantumpunkten. Null energin. Du bara är där. I din ljuskropp. Som är stor och flyttbar. Rörlig. Så sitt i denna energi, eller ligg, och känn hur vågorna flödar igenom dig. Så låt det bara flöda. Du kan själv öka hur mycket, hur ofta. Så låt det flöda igenom det, läkar din känslokropp, din fysiska kropp, din mentala kropp och öppnar upp den andliga kroppen som vi är i. Så kalla till dig din mästare som bär och arbetar för kristen energi. Om det är Jesus eller om det är någon annan. Så länge att det är för alla människor. Kärlek till alla människor. Alla människor räknas. Och kommunicera med den guide du får. Även om du, hur än du känner det. Om du ser den, känner den. Om det är subtilt eller om det är starkt. Om det är bara en bild som kommer och som du kan hålla. Vara i flödet. Rätta till balansen i kroppen. Det kan du göra bara med dina tankar. Känn att vi fyller på fysiska kroppen med vattenbaserat ljus. Det börjar högst eller lågst, att det var att du tycker det är bättre. Så bada din kropp i ljus som känns nästan som vatten. Det renar och rensar. Det går runt, det går fort, det går sakta. Och bara andas. Så känner du rensar den andliga kroppen för en nya. Du rensar din känslokropp för en nya. Och du får stabilitet
i dina tankar. Och du blir lugn. Och du behöver inte vara först. Eller du kan sitta lite i bakgrunden och ge dem kärlek. Var än de befinner sig. Ja, vi är inte själva i universum. Det finns många typer av människor, ljusvarelser. Många som är lika oss. Plejaderna, Arturien, Sirius, B. Föreställ dig att du går in i värld som är fylld med kärlek. En värld som folk har goda tankar och goda handlingar. Och tänk kristenergin en gång till. Och då är det fri att lägga dina bön. Att säga vad du tycker. Att säga vad du vill. Att säga hur du känner. Och från den energin, föreställ dig, eller vi reser tillsammans som ljus upp över molnen där vi ser stjärnor, och långt borta ser vi Fri Atlas. Så vi går dit igen, och då har det blivit mycket större. Ett moderskepp. Det är som en hel stad, en city, en storstad. Men ändå i en klump. Det är en civilisation. Och vi bara undrar, vad gör ni här? Har ni något meddelande till oss? Ska ni ge oss kärleksfulla energier?
Vi kan ha hamnat på lite olika ställen, så nu drar vi oss tillsammans som en grupp som reser på olika tider, men ändå är det tidlöst, så vi är där samtidigt. Och så går vi ifrån tillsammans från Fria Atlas, ser hur den ser ut. Känslan den bär. Och så kommer vi närmare och närmare jorden. Vi ser vårt land. Vi ser skogarna. Sjöarna. Vi ser vårt hus, vår kropp, vårt rum. Och då föreställer jag dig att du öppnar ditt hjärta utåt till andra. Så hjärtat är öppet, dina tankar är lugna och din kropp är avslappnad. Ja, tack. Och så blir det. Tack.